Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt online-avsnitt. Jag har Danne och Lollo som är ny här inne på Skype. Hej, hej. Hej, hej. Danne, säg hej också. Okej, okej, förlåt. Ja, bra. Jag tänkte att hon liksom är ny så då ska hon få börja liksom. Ja, du kan få berätta lite om dig själv. Jag. Okej, hon är hon. Då vet ni allting. Det är klart att hon är hon. Det vet vi, det är klart. Men man kan aldrig vara säker. Lite mer bakgrund kanske. Ja. Var kommer du ifrån? Nej, men i alla fall... Jag kommer från regnbågen. Anledningen att jag spelar in nu mestadels är för att vi är så jävla många inne på server. Oh my god! Och Nordbrinken är den som är röd. Oh god. Ni ser också att aktivitetometern har flyttats dit. Men jag har precis också hittat ett skript som gör att vi kan ha aktivitetometern på hemsidan istället. Så den är mycket mer reliable. Så förhoppningsvis kommer den försvinna härifrån också. Nej, det är gött då alltså. Tycker du det är gött att kunna se den där? Alltså, ja, när man klickar upp det så här. Då är det gött. Ja. Folk är överallt. Var sitter nu min mobilbibel? Jag har inte riktigt tänkt planera att göra någonting. Jag tycker bara det är så underbart att det är så mycket folk inne. Så att... Jo men alltså, du får ju så här liksom... Förut så ville folk att du liksom skulle så här... Ha helt förberedda. Ja, exakt, helt. Och då blir du bäst i det. Så du får ju så här liksom snabbare än någonting. Så här, komma på någonting. Jag vill... Det går 10 000 block bort och bygger en ny stad! Ingen chans i världen. Jag hatar dig nu, Lollo. Fan direkt. Jag ska faktiskt gå till min pilaffär. Oh my god. Och renovera den. Det är mitt mål för idag. Så då kan min skylt... jag ska försöka kräva... min skylt, vet du, jag är trött på att vinna pilar för att vinna priser. Då kan den komma till användning igen. Ja. Det är det. Jag ska starta mitt lotteri igen. Gör det. Oh yeah, fast då måste jag få jävla viva. Fan, han förstör allting just nu. Den jäveln. Oh my. Jag ska fan skriva till honom i privat chatt nu så att inte det kommer ut några fula ord. Yeah. Här ska vi se. Video. Piltävlingens personalingång. Har jag en sån på Skype längre? Ska vi se. Där har jag honom. Tänk inte vad spelet är igång. Det har jag varit igång hela tiden. Alltid. Oh shit. Oh just det. Jag har installerat om mitt Skype. Allting åt helvete nu. Jag fick upp den här rutan. Är du säker på att du vill vara upptagen? För folk kommer inte... Du kommer inte höra när folk skickar till dig. Liksom. Mitt Skype krascha helt innan. Igår när vi skulle köra APB så kraschade Skype så hårt att jag inte kunde ens starta överhuvudtaget. Jag kunde inte starta om datum för att starta eller någonting. Så kraschade verkligen helt. Så testade jag installera om det och det fungerade inte heller. Och sen till slut efter att jag startade om datum typ 40 gånger då lyckades jag få igång det till slut. Eller nästa dag när jag startade upp datum så fungerade det. Vilket var ganska jobbigt. Ja, den fungerade fortfarande. Det finns någonting som fungerar. Det första jag ska göra är att... var den? Ja, den gjorde det stängt, ja. Fast det är inga dörrar här. Det finns inga dörrar uppe heller. De här kan vi ta sönder. Okej. Dörrar behöver jag. Här har det brunnit också och sprängt sönder. Åh, god. Så vi ser här borta. Det här stället måste ju gå och fixa lättare. Det här ser ju helt knasigt ut. Ska vi se. Vad är du, Lollo, nu? Här, vid biltävlingssaken. Jaha, så du är här? Ja, jag är här. Ja, där inne. Jag hittade hit. Yay! Undrar vart man ska. Jag funderar på... Det finns så mycket nya grejer man kan göra nu med den här. Så att jag funderar på att faktiskt göra andra spel. Men
god vad allting ska störa mig. Nej, nu drar jag ut bilen. Slänger jag upp helvete. Jag har ursäktat alla grejer som stört mig. Typ Skype och mobilen. Och... jag brukar vara duktig med det. Nu var det så här spontan inspelning. Så... allt det som är här borta ska dras sönder. Säger vi. Ja, det ska vi. Så att jag kan hjälpa till. Ja, jag kan hjälpa till att dra sönder. Det här är så här... massor... vad ska man säga? Det är... fail safe så grejer. Det är typ så att man inte ska kunna klicka på knapparna flera gånger om och kunna få flera vagnar att åka ut och det är så här safe grejer bara. Jag kommer behöva ha massa såna här sen också, men jag vill bygga om det ändå. För att ja. Det känns bättre så. Vad är det här inne? Åh nej! Kalles hus! Eller? Eller nej, allting Fridas hus! Fridas hus? Ja, Fridas hus. It's Friday's house. Tyst. Vad är ni överens över nu då? Vilket hus? 32 demat. Ja, Danne försöker köpa tillbaka sin shop igen så att han ska kunna köpa ett lotteri igen. Jag ska spela! Har du pengar ens, Lulu? Jag har lite pengar. Du vet, ett spel kostar 2 guld, va? Ja, men jag har faktiskt 21 guld. Så. Exakt samma priser, alltså. Tidig. Ingenting har ändrats under alla generationer. Ja, det var bara 1 år sedan. Bara 1 år sedan. Oh. Bara ett år sedan. Åh, oh, hej, Lulu. Hej. Vill du ha en kram? Okej. Okay. Kram! De borde faktiskt ha lite så här emoticons, typ. Alltså att man typ kan klicka på liksom kram, så håller han ut armarna så här, så måste någon annan gå in i famnen, liksom, och så ser man en animation och de kramar varandra. Typ. Oh. Lite såna här grejer. Det finns ju i... jag tänker på typ Portal 2. När man kör multiplayer i Portal 2, då kan man liksom krama varandra och typ så här reta den andra och grejer. Så ser man så här små animationer liksom när det händer. Det så här gör spel lite så allmänt trevligare typ. Mm. Kan man gå runt och krama alla. Så, okej, nu har vi en deal. Vad är det ni har dealat på nu? Det blir 40 till slut. 40. Ja. Alltså, han betalar 2. Är... ja, men vadå? Han kommer inte ge sig alls. Han är ju sån. Han ger sig inte. Nej, jag vet. Han kommer aldrig ge sig. Han kommer inte ge sig. Han ska liksom ha kvar den där jävla shoppen. Bara för att jävlas liksom. Så länge inte jag... nej. Jag har råd. Jag har gott om pengar. Visst. Och det är det störande. Ja, jag vet. Men nu får det fan vara så. 40 diamanter. 40 diamanter. För 2. Gånger 20. Jag vet. Sinnessjukt alltså. Och det är liksom bara typ egentligen ska jag ha 2. Den här shoppen har dock blivit ganska, den är ganska gammal, den där huset. Jag byggde den när det fortfarande var 2011-tal liksom. Så det är ganska gammalt ändå. 2011-tal liksom, så kan man inte säga. Ja, kopplingen ska bort då. 2011-tal. Typ hit. För man får en jävla spel liksom sugenhet nu när det är så många inne. Ja. Som ja, det är helt galet, alltså. Så jävla mycket folk. Och det är måndag, det är det som förvånar mig. Ja. Det är måndag kväll. Det är inte helg på något sätt. Nu när det är så mycket folk inne så kommer liksom... kolla! PvP var bra där för att jag... eller, no PvP var bra där för jag råkade slå dig i facet, men du kände ingenting bara för att... jag sa ingen känsel. Ja, det är typ det. Känsel och ingen känsel, det är det man väljer. Using heroes bow. Ja, man har ju sett det. Okej, ska jag ännu mer bort? Ja, jag tar bort allt det här tror jag. Jag tar bygga om all redstone här så fort du ser
redstone som är kopplad till det här, så. Alltså jag som är så här RuneScape-spelare är med om det här ganska ofta, att man liksom man säger att okej, jag ska köpa det här för så här lite liksom. Men sen så tar det för lång tid så att till slut orkar man inte längre och liksom går upp i pris mer och mer tills man får det liksom. För man orkar inte liksom. Man orkar inte stå för sitt låga pris. Kolla här. Man är bara glad för att man fick det liksom. Ja. Det här stället är så gammalt att vi hade facklor som lysen. Nu skulle vi bara kunna haft liksom en redstone-lampa. Men det är så gammalt att det faktiskt hade facklor som lampor på den tiden. Facklor som lampor, det är det jag använder. Det är helt fucked up att vi har facklor som lampor. Yeah. Fackeld up. Ja, det är lacklat. Ja, just det. Kan man ta... Nej, man kan inte ta en ender chest med vanlig pickaxe i vanliga Minecraft, va? Det kan inte. Det är bara i Feeder Beast. Nej, jag tror inte man kan det i Feeder Beast heller. Jo, jag testade det. Ja, det gick, okej. Den går bara sönder då annars, alltså. Ja. Jag vill få ett obsidian-block, typ. Mm. Lol, de kör nu den här liksom jobbiga. Att man får liksom lite grann. Visst, det är någonting jag har texture pack. Nej, just det. Inte bra. Åh, nu ska jag köpa tillbaka min gamla grej. Fan, vad underbart. Alltså, vi har inte gjort någonting för den, vet du. Alltså, när han fick den. Han gjorde ingenting. Han satte upp lite skyltar, nu är det mitt. Alla grejer i lådorna ligger kvar, va? Allting ligger kvar, liksom. Jag tror han tog bort min låt idag. Eller? Den kanske är kvar. Nej, jag tror den är kvar. Är den bra? Är den kvar? För i så fall måste jag bygga tillbaka den. Daniel, jag ska vara den första som ska spela i ditt lotteri. Jo, oh, men jag måste ju bygga tillbaka lotteriet. Du ska inte vara den första som spelar i min piltävling. Nej. Ja, Lollo, är du trött på att vinna pil? Eller är du trött på att skjuta pilar för att vinna priser? Spela på Dannes lotteri. Jävla röta slogan. Vadå, det är asbra ju. Det är kränkande mot andra lotterier här ju. Puttefnask. Jag är asdålig på att skjuta pilar. Lola, är du trött på att skjuta pilar för att vinna pris? Ett som 4444 har öppnat ett nytt trist lotteri i din närmaste butik. Jag tycker det är bra också att den närmaste butiken från den skylten är just min shop också. Din piltävling är så gammal så att det spanat fladdermöss i din grupp. Ja, men fladdermussen är... Alltså, min piltävling är gamlare än fladdermussen. Fladdermuss existerade inte på den tiden du har byggt det här. Så det är verkligen gamlare än alla fladdermus i hela världen. Vad fan, nu är det 5 personer i mitt lotteri plötsligt. Men Danne, du får inte köra för någon, för jag ska vara först. Kom ihåg det. Är du i hans lotteri, Lulu? Nej, jag tar bort redstone. Ja, du gör det fortfarande. Okej, nu är det mitt igen. Okej, vad är det första du ska göra nu då? Kolla om allting funkar kanske. Ja, jag tar bort alla. Lägga tillbaka dina diamanter i enderkästen. Nej, vadå? Jag har ingen cirkel, så jag kan inte förflytta mig. Oavsett så gör det ingen skillnad, för Adron ligger ju alltid i enderkästen. Du är här under. Nej, men alltså jag har ingen mer enderkäst. Jag har inte material på att göra en enderkäst. Ja, jag vet. Fast jag sa bara att du skulle flytta det till enderkästen. Men det ligger redan i enderkästen. Ja. Det var en trick question. Ja. Det kommer bli så mycket enklare för dig att bygga det här sen. Fast nu kan vi ställa din... Nej! Malins farm! Oh. Jag såg henne i senaste avsnitt att hon plockade sitt wheat. Så nu ser jag att det är bara lite wheat kvar. Okej, där kan jag inte dra in. Fan vad gött att ta shoppen tillbaka. Det här är... Det känns bra. 40, ja lite nostalgiare faktiskt. Hej. Det var väl så här, vad heter det, Lady och Lufsen. När man
när man äter på samma så här, pasta, ja. Spaghetti liksom. Ja. Förutom att vi kysstes inte i sista. Fast de kysser alla varandra. Nej, de gör inte det va? Hur fan skulle det se ut om ett par hundar kysste varandra? Fy fan vad äckligt. Ja, men de nuddar ändå varandra på nosen eller någonting. Jo, men det är ju såhär nos, pussy, putty, putt liksom. Eskimo-kyss. What the fuck? Ja, alltså jag vet inte om det heter det. Det är bara att Ninni och vi i skolan kallar alltid det för det. När man mamma drar... kallar alltid det för det när man var så att 4 år och bara... Ja. När man bara liksom viftar näsorna mot varandra, då är det Eskimo-kyss. Ja. Ja, ah, fult det låter. Jag trodde vi var ensamma med i våran familj. Vadå, gör ni så är det en typ såhär... Nej, men när man var typ 4 år, då bara Eskimo-kyss. Eller nej, faktiskt. Min morsa brukar säga så när jag var liten, kommer jag ihåg. När hon skulle såhär natta mig, då sa hon godnatt min skatt, kommer jag ihåg hon sa. Nej, men det var jag liksom... Jag har ingen plats i min inventory. Godnatt min skatt. Gå, lägg det i lådorna som ligger uppe, va? Det fanns en väg ut där ganska snabbt. Vart då? Åt sidan bara. Åt sidan. Vilken då, sida? Det är svårt att säga. Okej, åt sida 2. Ja, nu har jag redan... Åt sida 2. Och vilken är sida 1? Ja, men alltså... Frösande golvet. Du kan se alla olika sidor på F3. Och då kan du se att sida 2 är ett speciellt håll. Jag satt inte och bara liksom, ja, ta sidan åt höger bara. När det inte så finns där. Nu är jag uppe, vänta, vart är kistorna? Den ligger inne i kontroll. Du kan lägga vilken kista med, så länge du hittar en kista. Hittar du en kista? Vänta. Här. Här var det en massa grejer. Ja, där är det ännu mer inne nu. 8. Men vad fan? Kolla, Tiffany. 15 pers. Det var inget fest. Jag kom på att du spelade in. 15 pers inne. Oj, just det. Fan, jag glömde på... Oj. Ha? Nej, jag har sagt saker inom den senaste 10 minuterna utan tanke på att du har spelat in. Okej. Okay. Men har du sagt någonting konstigt? Ja. Nej, jag var nära på att göra. Du har inte skrivit någonting konstigt i chatten eller någonting? Nej, jag sa någonting. Jag vet faktiskt inte ens om det kan undvikas. Alltså, jag kan tänka mig att någon har säkert skrivit någonting väldigt udda i chatten. Eller, chatten. Jag ska inte säga att det är udda. För det är nog ganska normalt när jag inte spelar in. Medan jag spelar in så vill jag helst inte att folk ska skriva sådana grejer. Fast de har säkert gjort det ändå i chatten. Så i så fall ursäktar jag det. Men det är svårt att undvika. Nu är det så här många inne på server. Ja, men det är bara... Ah, det blir mindre och mindre. Ja. Det är klart, någon gång måste det bli mindre. Det är ju självklart. Jag tror vi har nästan tagit bort allting nu. Har vi? Ja. Va? Kanske det. Jag tror det. Fan, jag har inga tools kvar. Jag är fattig jävel, alltså. Lolo. Ja. Vi kan ta och hämta... Det här var det en massa redstone. Hittar du ännu mer? Ja. Var den spännas? Vart är du någonstans nu? Jag vet. Där borta, okej. Okay. Ja, ner här, ja. Det är under dörren. Ja, fast vi har ingen dörr. Det är sant att den... Ja, den här kabeln bör kanske inte brytas. Eller ja, jo, vi gör det ändå. Too late. Ja, det känns, alltså, jag stod vid en kabel, så jag tänkte på. Nu har ju dörrarna ändrats också. Det var här, det var en så här snitsig, konstig koppling, du vet, som skulle öppna båda dörrarna på det konstiga sättet. För att då var det inte att båda dörrarna var synkade. Ja, jag hade en asbra sätt att göra det på, som var askompakt. Men... Ja, jag vet också ett ganska kompakt sätt för det, men just på den tiden visste jag inte det. Ner är stängt, okej, bra. Okej, vänta, hur kommer man upp här? Nu ska vi... Här gick du inte upp. Nej. Här. Vart? Här, bakom dig! Okej. Och nu så buggar man fast. Nej, du buggar inte alls fast, kom hit nu. Här.
Nej, den var ju här. Såg du inte vad jag gick här? Ja. Har någon en typ ender chest här någonstans? Nej. Vi går ut här. Icke. Ha. Stänger dörren i ansiktet på mig. Nej, fan, det skulle vara skönt att komma tillbaka lite. Ja. Du hade ingen ender chest i din lya, eller? Tyvärr, det är det jag vill ha. Jag därför måste införskaffa mig en Silic Touch. Undra om Malin har det. Är det ingen som har en sån här Silic Touch som man får låna ett ögonblick, liksom? Nej. Jag har en Silic Touch. Får jag låna den i ett hugg? Nej, Danny. Ja, men det är långt ifrån, va? Ja, men jag kan ju liksom, jag tar den själv och hugger. Ja, jag vet, men jag behöver en ender chest just nu, tänker jag. Ja, det är ju borta i Ständerbyn, så att säga. Mm. Vi behöver en ender chest. Men då kan ju du lika gärna gå dit och lägga i saker eller ta ut saker eller vad du vill göra. Ja, fast det är så långt. Det kommer ta så lång tid att gå dit. Följa Marcus. Jag går hellre till mitt egna hus där jag faktiskt vet att jag har den. Okej, vi följer. Okej, den här vägen kallar vi för snea ballongvägen. Mm. Nej, den kallas inte så, men nu kallas den säkert så bara för jag sa det. Okej, snea ballongvägen. Vi kan ta den här vägen ner, för här har vi lite... Här är så här datevägen typ. Här har vi en romantisk... picknick. Ja, en romantisk picknick. Lejda luften. Sen, ja, sen går vi ner här och här har vi en fin utsikt över havet. Och det är fina weeds och grejer här, reeds. Och här går vi en så här romantisk väg under bron liksom. Och här är bron, man kan sitta och fiska med sin älskade. Jag bara fuckar nu. Man kan fiska bläckfiskar för de ligger här under. Se att de ligger där. Ja, sen kan man äta en färsk frukt här. Du äter, och sen, får inte äta frukt. Här borta så går man under den romantiska bron. Där alla hänger. Ja, alla är störda som fan där. Och sen kan man gå förbi här som är panikcentret och lungcentret av er. Lungcentret? Det värsta så här lungcentret. Så här, har vi genväg till Marcus Crib, men den behöver vi inte använda för där ligger inte Enderkösten ändå. Sen kommer vi ut på andra sidan av det här lilla vattnet här. Och då fortsätter man sin romantiska färd genom fiendistriktet här borta. Samsta guiden. Ja, där alla har krig, för alla är röda nu. Och de kör typ världens krig med varandra här. Ja. Och så går man in i mitt hus här. Och här inne är det inte romantiskt överhuvudtaget, så du kan dra åt helvete. Men ändå. Här ska jag hämta... Åh, jag hade pumpapaj. Jag behöver inte hämta pengar då. Pumpapaj. Men jag borde nog hämta lite pengar ändå. För att köpa tårtor. Tårta för alla barn. Jag tar och köper lite tårt så jag tar med mig pengar. Min tårta fyller år. Vad sa du? Jag fyller år, ge mig en tårta. Kan alla håller på att döda varandra här nu. Ja, exakt. För alla som vet så fyller Lola år då. Så jag må hon leva. Ja, just det. Jag må leva. Sen kan vi gå inte hennes... Nu kommer folk säkert tro, var det hennes födelsedagspresent att hon vill komma in på nytt GQ? Nej, faktiskt inte. Nej, hon har varit inne i typ 3 dagar eller någonting. Ja, jag hade ingen aning att hon var född. Att hon född... Ja, fyllde år. Ja. Men det kan vara bra att säga, annars kommer folk säkert tro. Men jag fyller år imorgon, kan inte jag få komma in också? Åh. Nej, okej. Okay. Man kunde få över hela träffan. Vad står det här nu då? Har du tagit bort alla skyltar? Det är fortfarande lika mörkt här inne. Det är ja, men jag är inte här. Vänta. Ni kan inte hålla på och gå in. Jag är snart framme. Jo, men jag är inte nu. Allting åt helvete. Ja, men alltså, jag har ju en... Du blir inte handlade som skit och grejer. Jävla... Tänd lampan, vad håller du på med? Vänta, Marcus, är det här någon sorts ny pris? Nej, just det är samma. Trampa Marcus bot. 3 kabbel ger tydligen 5 guld. Känner ni igen det? Känns tre det bekant? 3 kabbel ger 5 guld. Nej, 3 kabbel. Alltså om du får 3 lika, så, alltså ja. Kabbel. Ja, det känns jag bekant. Jag känner inte igen det, för jag inte vet. Liksom. Jag tror Lullo känner. Nej, men Marcus, känner du igen det? Ja. 5 ger.
Och plankor ger alltså en diamant. 10 guld alltså. Och sticks, 3 pinnar ger 20, det känner man också igen. Och lapis lazuli, det är det som ger 7 diamanter. Tänd en lampa. Men här, alltså, ska du fixa de här kanterna nu? Ja, just det. Eller vänta. Det går ju att fixa trappor, de här kanterna. Ja. Ja, just det. Ja, det kan jag göra. Hold on bara lite grann. Jag vet faktiskt inte, jag tycker nästan det ser snyggare ut när det är så här. Fast här tycker jag inte det ser snyggare ut när det är så här. Nej, där borde man ha något. Ja, just det. Ja, ja, men det var så här, det är gammalt shit så. Ja.